Jag chansade på att jacka upp en. Jag låg lite efter dig där. 789! Det går 5 meter långt bort. Ja, typ. Jag chansade på att gå upp lite. Ja, jag såg det. Jag tänkte ingen mening med att bråka om länsmärkena. Vi har så pass god. Har du 20? Ja, jag tror att det var. Ah! Du testar nummer 7! 11! Ja. 22, 22! 88! Nummer 7 var det inte så bra. 500! Put this in.